tre böter och alla har fått för dem är tejpade på alla hojar. De säger $60. Jo, det var en dyr öl, så kan vi säga. Jävla bajs. Alarm button. Ska vi göra good cup, bad cup? Om frukost från Dennis någonstans. I hope. Frukost. Och sen åker vi den långa östliga vägen till San Francisco! Alla med? Alla är med. Have we been here before, boys? Yeah, don't go in there. Expensive area. Här luktar det jordgubbar. Det är alla illegala immigranter jobbar. Wow, vilken hoj. Allan var med. Här ska vi tanka. Super. Vad snällt av dig att lägga dig i mitten där, Robba. På vägen. Ja, du gjorde det? Ja. Ja, du genade kurvan för att få upp farten och säga ja. Det är tvärlugnt. Det var bara roligt. Ge mig kängar. Nej, jag tycker det var kul. Bättre, Johan. Ja. Ursäkta, vad kostar tant? And a floral finish at the back end. Det är en IPA, du. IPA. Du. Det är en blåval där ute. Ser ni att det sprutar i vattnet? Ja, jag vet inte. Lasse, titta ut så ser du att det sprutar. Ja, vad coolt. Jag ser. Lite coolt. Här luktar det eukalyptus. Nu vinkade de mig framför där nu då. Nu ska vi svänga vänster igen, där ska vi se hur det går. Vänster, det är väl höger eller vad? Ja, höger. Varför säger du vänster för? Nora, nu får du skärpa dig. Spelar kurvan.
Helt underbar. Alla är med, det är bra. Yeah. Där har vi lite trams också. Trolley, don't call them trolleys. Det är en sån här vänplan för dem där. Stigsot! Är Norden, är Robba med eller? Är du bakom mig? Jaha. Ser du robbarna där? Nej, du kommer vi efter. Jaha, vi åker upp en brant backe, robban. Ja, ser den, ser den. Vi ser den bakom och du sitter bakom mig. Är Allan med? Allan är med. Snackar med mig! Alla är med! Jaha. Han frågar efter vägen. Aha. Ja, det är några kvar här. Okej, vi väntar nog här uppe till dig. Här är det. Där är alla står och filmar. Jaha. Åker vi före nu. Alcatraz där och sen ska vi... Det går lite långsamt, det är svårt att köra. Alcatraz! Robban, Robban, lille vän, har du ont i snoppen? Kom igen nu, här är vi. Gulliga gatan, bron. Vad slarvar med målningen? Alcatraz. Ah.
Hej då! Det var snyggt hoppat! Marine City, det är bara husbåtar. Ja, vad coolt. Ligger här nere. Jävlar, ja, det är lite husbåtar där. Den skulle jag gärna åka av. Kolla de här, kolla kåkarna på vattnet här. Ja. Det är häftigt. Det ligger hyfsat centralt. Jag tycker vi döper om Stinson Beach. Det är jättebra. Den här liran har ett flygplan utanför huset. Eller båda har det. Ja, Linköpingsborna måste tycka det är jättemycket trafik. Ja. Jag är inne väl pissa och köra ikapp här va? Är du kissnödig? Jag har börjat trycka på lite. Oj! Åh, oh, lite line splitting! Klockrent. Precis som på Värmdöleden. Ja, då får du visa mig den vägen. Ja, det är ju ganska häftigt här, Johan. Ja, ja. Ja, visst. Ja, så kan jag vara vindruvar. Följande kullar av vindranke, liksom. Vi såg en lastbil som vi kör om lite sakta på en 8-filig motorväg. Där trafiken går olika hastighet så här. Så ser jag på min högersida, så här nära min lår. Så här långa hjulmotrar. Tjocka. Spetsiga! Då undrar jag så här, hur skruvar man dit? Eftersom det inte var några kanter på den. Och hur ont gör det om man kör in i en sån? Blir det köttfärs eller blir det slarvsylta? Det är det som är frågan. Jag ska snarare lyfta upp med att ta någon liten ingrust och ta någon mat.